Hej allihopa och välkommen till Pengaflödet-podcasten. Mitt namn är Emily. Och mitt namn är Anna. Vi håller på med fastighetsinvesteringar i Storbritannien. Och den här podden kommer handla om just detta och vi kommer varje vecka att ta upp relevanta ämnen och intervjua personer som vi finner inspirerande. Hej! Hej älskling! Hur är det? Det är bara bra, hur är läget med dig? Jo, det är bra. Vi har varit sjuka den här veckan ju. Ja, men nu är det bättre och så har precis Real vunnit över Barcelona med 3-1. Men det är inte det vi ska prata om idag. Nej. Utan vi tänkte gå igenom lite skillnader i de olika länderna i UK. När det kommer till att köpa fastigheter och med licenser och lite så här allmänt smått och gott. Och då ska vi gå igenom några skillnader i England, Wales och Skottland. Vi håller ju inte på i Skottland. Nej. Men vi var ju på väg att köpa där. Så vi fick lite kunskap då med. Och lärde oss att det är skillnad. Och bestämde oss för att syssla med Wales och England. Men ja, så vi kan ju börja då. När det kommer till själva en försäljning. Liksom. Vad som är skillnaden där? Ja, men lite så. Ja, i England och Wales har fastighetsmäklaren en viktig roll att spela i majoriteten av fastighetsförsäljningen. Mm. De har ju en liknande funktion i de skotska transaktionerna också. Och de värderar, marknadsför fastigheterna och övervakar försäljningen liksom. Men i Skottland så är det ju också så att det är väldigt vanligt att advokater fungerar som fastighetsmäklare. Medan i England och Wales då så har fastighetsmäklaren väl, de kan oftast ge dig en advokatbyrå som de gärna vill att du ska använda. Precis. Som de föredrar. Men de själva är inte advokaten liksom. Eller det är inte samma firma. Ja. Oftast i Skottland så sätts ju inte fastigheten ens upp om inte de har en solicitor på marknaden. Nej, den marknadsförs inte annars. Nej. Det visste inte jag. Nej, men nu vet du det. Nu vet jag det. Man lär sig något nytt varje dag. Ja, och jag menar i England och Wales så kommer man först ju när du har fått ett bud accepterat eller när processen börjar då. Ja, vi brukar ju buda hejvilt. Du och jag. Ja. Och det är ju ingen solicitor. Advokat är ju det på svenska. Ja. För er som kanske inte vet vad solicitor är. Det är ju ingen advokat med förrän vi har liksom fått ett bud accepterat. Då kontaktar vi vår advokat. Precis. Fram tills dess så budar vi hejvilt liksom. Ja. Men det har du rätt i, när vi höll på i Skottland där och skulle köpa. Då hade vi redan advokat innan. Det har du faktiskt rätt i. Så det är en liten skillnad. Och sen så i England har man ju, England och Wales, måste säljaren enbart visa EPC, Energy Performance Certificate, när man ska marknadsföra sin fastighet. Ja, man behöver inte ha någon survey gjord eller sådär som säljare då. Utan du behöver det här EPC. Det är det du behöver för att få marknadsföra. Sen så, survey görs ju oftast ändå, som från, om man är en investerare så gör man oftast en survey ändå för att veta, eftersom vi ofta köper renoveringsobjekt, så vill man ju veta så mycket av kostnaderna som möjligt, få så få överraskningar som möjligt. Precis. Så då gör man ju oftast en survey ändå, annars är det ju väldigt vanligt att det görs när man köper med finansiering, typ bolån eller bridge eller så, för att långivaren kräver det liksom, att du ska ha det. Men köper man cash så måste man ju inte ha det. Dock så tycker vi att man borde göra en survey. Ja, det är väldigt risky annars. Ja, det är lika bra att veta, det kostar inte särskilt mycket, mellan 450 till 1000 pund, beroende på, helst ska man ju ha en rig surveyor. Och sen så kanske det ingår lite olika saker. Rich surveyor är ju lite dyrare. Och sådär. Ja, och i Skottland
så måste man ha en home buyer's report, heter det där, om inte fastigheterna är new builds eller nyligen gjorda då. Mm. Så där får du ju en home buyer's report redan i paketet. Ja, som köpare så finns det redan med liksom. Ja. Yeah. Mm. För att säljaren är tvungen att ha med det när de lägger ut den. Och många gånger så litar långivarna på just den home buyer reporten. Så de tar inte någon ny. Och home buyer report är ju samma sak som en home survey kan man säga. Ja. Yeah. Mm. Då tänker vi kanske lite olika saker. Men det gör de ju beroende på vem som utför den också liksom. Ja. Men ja, det borde du se till att skaffa dig oavsett. Som sagt. Men i Skottland så får man oftast det med från första början. Du behöver som köpare inte göra någon egen om du inte vill. Mm. Så som ni ser, än så länge så är England och Wales väldigt likadana och det är bara Skottland som står ut lite. Ja. Mm. Ja, men det känns så överlag att Skottland står ut lite. Mm. Och England och Wales är ungefär samma. Mm. Förutom när det kommer till stamp duty, vilket vi kommer till snart. Mm. Mm. Men sen så är det ju en sak som är väldigt stor skillnad i Skottland mot i England och Wales. Mm. Mm. Och det är ju att det kommer en punkt i köpesprocessen när du har fått ditt bud accepterat och advokaterna, både köparens och säljarens advokater, skriver under på att det här budet är accepterat. Mm. Då kan man ju förklara det. Då får man inte lov att dra sig ur längre. Då är det bindande. Mm. Mm. Så enkelt är det liksom. Och skulle det vara så att du då får ett högre bud från någon annan och vänder dig till din advokat och säger att jag vill ta det budet istället, då ska din advokat säga nej. Yep. Och gör de inte det så kan de bli av med sin licens. Yep. Mm. Så det är en väldigt stor skillnad att där är du liksom, då är du bunden till att genomföra affären både som säljare och som köpare när du har kommit till den punkten. Mm. Medan i England och Wales så kan man ju ta ett nytt bud ända fram till completion day. Yeah. Mm. Och som köpare kan du ju dra dig ur hela vägen fram också. Mm. Det som kan hända är ju att du kan förlora din deposit, alltså din handpenning. Mm. Mm. Och det kanske du inte vill göra om det är en väldigt dyr fastighet. Jag menar, köper du i London så kostar ju fastigheten en hel del pengar. Mm. Så även om du bara lägger in 10% handpenning, yeah, då är dealen från första början, så det är rätt mycket pengar som du förlorar kanske om du drar djur. Mm. Så då kanske man inte vill göra det, men du får lov att göra det. Mm. Det är inte olagligt. Ja, och sen så har de ju även olika typer av skatter som betalas i olika länder. I England heter det ju stamp duty, i Wales heter det land transaction tax och i Skottland heter det land and building transaction tax. Mm. Så det är helt olika från land till land. Ja. Och det är på svenska stämpelskatt. Ja, det kan man ju översätta. Men den här skatten kallas lite olika i de olika länderna. Och man får nästan gå in på governments sites och läsa exakt vad som gäller beroende på vad man ska göra för deal. För det är olika om du gör en buy-to-let mot om du gör en conversion av en kommersiell fastighet. Mm. Eller om du är vissa sammanhang är det skillnad på om du köper land. Mm. Och även om du gör mixed use. Yep. Då gäller inte vissa stamp duty eller andra skatter du betalar istället liksom. Mixed use, det är ju alltså när du har både bostad och kommersiell fastighet. Ja, förlåt. Men de som håller på, som lyssnar på podden, har ju säkert hört att man just nu fram till april då nästa år så har man ju infört den här stamp duty holiday som gäller på köp under 500 000 pund i England. Mm. Mm. Problemet där då som inte kanske framgår från en investerares synvinkel så spelar ju det ingen roll, för vi får ju fortfarande betala de extra 3%, den extra skattesatsen som gäller för en investeringsfastighet. Mm. För den här holiday gäller ju bara för
first time buyers. Mm. Första gången köpare. Exakt. Och om du inte har några andra fastigheter, om du inte ska använda det som en buy to let. Mm. Och så här. Och vi då som investerare som köper för att använda det som en buy to let. Vi är tvungna att betala de här extra procenten, extra skattesatsen ändå. Ja. Mm. Och den börjar ju på 3% från 40 000 pund. Så det är ju nästan till alla som är, ja, som får betala det liksom. Ja. Mm. Sen så även vi slipper den första, den standard stamp duty då, som är upp till 500 000 pund just nu. Den slipper även vi investerare betala. Men vi slipper inte att betala den extra skattesatsen. Mm. Den kan vi inte komma undan. Nope. Så det blir lite billigare för oss också, men vi har fortfarande skatt att betala när vi köper. Mm. Mm. Och i Wales så är ju den holidayn på 250 000 pund. Mm. Så fastigheter upp till 250 000 pund. Och det är ju samma sak där, att köper man i ett företag då en fastighet för att hyra ut och så här, så är det ju higher rates som det kallas. Och den här extra skattesatsen som vi får betala. Och där är det 3% från 0 upp till 180 000. Mm. Om inte jag minns fel. Ja. Mm. Så det är ju med en gång oavsett kostnad liksom. Och de har även liknande då i Skottland. Så där har de exakt samma som Wales när det kommer till stamp duty holiday just nu. Yeah. Mm. 250 000 pund, allting upp dit är fritt. Mm. För first time buyers. Yeah. Det är bara first time buyers. Vi får fortfarande betala additional dwelling supplement heter det, ADS i Skottland. Och den börjar på 4% från 40 000 pund i Skottland. Yep. Så vi kommer inte undan det. Nej. Nej. Även om alla vill sälja in att det är så himla bra för att vi inte behöver betala någon stamp duty, så behöver vi göra det ändå. Mm. Så det är bara bra för om du gör en flip med andra ord. För då har du mer intresse och det är det som är egentligen. Och du inte äger någonting sedan innan. Ja. Mm. Precis. Det är ju det. Du får inte äga någonting sedan innan, för då gäller det ju inte. Nej. Utan du måste vara first time buyer och inte ha det i ett företag som rental property. Ja. Yeah. Mm, som en buy to let. Mm. Men allt sånt står ju på deras hemsida. Ja. Och som sagt, det är ju jättemycket finstilt och det ena och det andra. Så det får man nästan gå in och titta på och läsa vad som gäller för just dig och den dealen som du ska göra just nu. Precis. Men i det stora hela för buy to let så är det ju faktiskt. Ja. Eller så bara ber du din accountant. Advokaten är nog bättre. Ja, eller advokaten. Att göra. Det är därför man har så kallat power team. Så licenser för buy to let, det skiljer sig från land till land därmed. Så i England, i vissa fall behöver du inte ens registrera dig som landlord. Medan i andra fall behövs det. Man kan kolla med sitt council, men din letting agent behöver ju givetvis licens. Och sen så anser vi att det är bra att vara med i någon av de här organisationer som NRL har för att få info och hjälp. Mm. Och då kommer vi till Wales. Där måste du registrera dig som landlord. Mm. Och använda dig av en letting agent som har licens. Och om du själv ska sköta det, då måste du ha licens. Och du kan helt enkelt gå in och läsa på deras RentSmart, deras hemsida. Mm. Så i Wales är det så då alltså att om du själv sätter in dina hyresgäster och sådär. Mm. Så måste du ha både licens och vara registrerad som landlord. Precis. Okej. Okay. Och i Skottland måste du registrera dig som landlord. Och letting agent behöver rätt licens. Mm. Så det är väldigt viktigt att kolla upp så att ens letting agent har licens. Mm. Rätt licens. Och sen så ska man kolla i England att man, om man behöver registrera sig som en landlord. I Wales och Skottland måste du göra det. Mm. Mm.
Och i Skottland så ska du ju vara registrerad från dag ett. Japp. Yep. Mm. Det fick ju vi lära oss. Japp. Yep. När vi skulle köpa där. Så det är lite skillnader. Mm. Man kan alltid kolla med sitt council. Mm. Sin kommun. Mm. Det ska man ändå alltid göra tycker jag. Ja, för då får du exakt vad du behöver. Och du missar ingenting. Och du behöver inte oroa dig för att åka ut för några penalties. Mm. Liksom. Så det tycker jag också att man ska göra. Och då har vi kommit till HMO. Och England, på mindre HMOs behöver du inte alltid ha licens. Medan du på större HMOs alltid måste ha licens. Det bästa är att kolla med sitt council givetvis. Vad som gäller. I Wales, du måste ha HMO-licens. Så simpelt är det. I Skottland, likadant. Du måste ha HMO-licens. Ja, och det bästa är väl egentligen att kolla med sitt council som du säger. Mm. Exakt vad som gäller överhuvudtaget vid HMOs. Mm. För att det kan hända att du måste ha planning och det ena och det andra. Och vilka brandregler som gäller och andra saker liksom. Mm. Så det är lika bra att man kollar exakt vad man nu har tänkt att göra en HMO. Så att man följer de lagar som faktiskt krävs. Mm. Mm. Eller ta hjälp av sitt power team. Ja. Och sen så tänkte vi lite lätt bara peka ut skillnaderna i köpprocessen. Mm. I England, Wales och Skottland. Och England och Wales går den ju till likadant. I Skottland går den till likadant i det stora hela. Förutom att du, när du får ditt bud, eller lägger ditt bud då, så säger du också vilket datum som du vill ha affären genomförd. Mm. Och det var ju det vi gjorde när vi skulle köpa i Skottland. Mm. Vi hade fått vårt bud accepterat och vi sa vilket datum vi ville ha på completion date. Och sen så kunde ju säljaren tyvärr inte genomföra det ändå. Mm. Och då ville han ju skjuta fram det. Precis. Men man sätter ett datum. Ja. Mm. Ja, och det finns ingen sån här exchange of contracts i Skottland. Utan det heter missives som vi nämnde innan. Och från när du skrivit på det kontraktet, då kan inte någon av parterna dra sig ur. Mm. Så både säljaren och köparens advokat skriver på de här papperna. Och när de är påskrivna så kan man, då är man bunden till affären liksom. Mm. Så i England och Wales, exchange of contracts, 10% deposition. Och sen så sätter man, vet du nu, completion date, eller subject to planning, och alla de här olika. Vad man nu vill ha med liksom. Ja. Mm. Om du vill ha, om de säljer det med att det finns planning, så kanske du vill skriva i kontraktet då att det är subject to proof of planning. För du vill se att det bevis på att det faktiskt finns det. Eller om du vill signa som nominee som du har pratat om i en tidigare poddavsnitt. Mm. Så att du kan sälja vidare den. Ja. Den affären. Precis. Och sådär. Alla sådana här saker lägger man i kontraktet. Under då exchange of contracts biten. Mm. Innan man byter det då. Med varandra. Mm. Och sen så måste vi bara tillägga både oavsett vilket land du håller på i. Kom ihåg att försäkra din fastighet. Ja. Med en gång från dag ett. Ifall om att någonting händer. Japp. Mm. Och det vi kan lägga till i köpprocessen för de som inte vet. Är ju att advokaterna då, solicitorn som vi säger. de sköter ju allting som har med pengar att göra. Japp. Mm. Så om vi ska köpa fastighet så betalar vi våran solicitor hela köpesumman. Mm. Inklusive avgifter om vi vill att de ska sköta allting med avgifter, stämpdjur och allting, så alla de här, se till att allting blir betalt. Mm. Då ger vi dem hela summan för allting. Och de sen när completion days kommer och vi ska betala och säljaren ska lämna över nyckeln. Mm. Då skickar våran advokat över pengarna till säljarens advokat. Mm. Inte till säljaren. Utan till säljarens advokat. Mm. Mm. Så det är alltid advokater emellan som
håller i pengarna. Japp, alltid. Alltid, ja. Så det är en liten säkerhet. Ja. Ja, så det var ju några skillnader som vi gick igenom. Det finns ju mer. Om du går in på commercial fastigheter i Skottland så är det helt andra regler på det också. Än vad det är i UK och Wales. Men det här är liksom några av skillnaderna under enklare, mindre fastighetsköp. Ja, precis. Och så kom ihåg nu att den här stamp duty, när de säger att det inte finns för er, att ni inte behöver någon stamp duty, så gäller det inte buy-to-let properties, och det gäller om du är first time buyers. Mm. Så kolla upp det riktigt noga. Men antagligen så slipper du den standard rate upp till 500 000. Men du kommer fortfarande få betala 3% efter 40 000 om du är i England då. Japp. Ja, och så vill jag bara tacka alla våra lyssnare. Det är jättekul att ni följer oss, lyssnar på podd. Vi klättrar på listorna och det är jättefina kommentarer och allt, ja. Och förresten, om ni inte sett vår nya YouTube-klipp där vi går igenom rent-to-rent HMO, hur man kan använda det. Så gå in och kika på YouTube eller på Instagram eller Facebook eller know it. Och kom gärna med förslag på om ni vill se något mer som vi går igenom på YouTube eller i podden, eller om ni undrar någonting som ni tycker vi ska ta upp närmare eller sådär. Så är det bara att skicka iväg ett meddelande. Mm. Och med det vill jag säga, don't be stressed, invest. Hej hej!